iväg. 73-173, Pierre Karlsson, Sanna Volmarsson till täten var det. En stund åtminstone. Sen är det väl Sandström som har tagit täten. Oskar Sandström i ledningen för Richard Flinkstedt. Därefter Sanna Volmarsson. Efter Algus. Maria Lindqvist. Och så avslutar vi med Pierre Karlsson. Volmarsson står och brutaliserar lite. Det gäller att hålla emot. Nu är det iväg och fram där, ja. Staket kommer det där också kallt till ände. Gert Sandström har till sig en före Richard Flinkstedt. Ja, vi hjälper Arkut och så Maria Lindqvist där bakom. Elva poäng just nu för Sandström och Arkut. 4-77 poäng för Flinkstedt. Jag vet vad det är. Plats, så är det 5 + 4, det är 9 poäng nu då. En broms ligger på, tror jag. 7 + 3, det är 10 poäng där. Och Sandström. Sandström 7. Good.